Kristoffer fortfarande i täten med sin gamla lillfolka. Det är någon som blir stående i backen upp. Kristoffer Nordin, Gnesta motorklubb, då med sin knallgula folka i täten. Andra platsen är Åke Karlsson från Skepptuna. Visst är det det, nummer 26. På tredje har vi Folkdansbåten. Fortfarande i täten har vi Kristoffer Nord, men han får jobba nu. Patrik Hansson skämtugna precis i bakfaserna. Den killen kan åka så fort, fort, fort. Det har vi sett många folkinställningar. Kristoffer Nord nu är fortfarande i ledningen i min linje. Nu är det full laddning igen från Saabåten. Vi ser om Kristoffer Nord jobbar med Folket står härligt till fram i ledningen än så länge håller han på kvaliteten. Och Hansson precis i bakhaserna. På väg hem mot målet här ska det bli Kristoffer Nord eller Patrik Hansson. Och han är Kristoffer Nord och trycker på sig. Står härligt till med Folkavagnen. Och så försöker han på utsidan verkar Hansson-folken. Men det kommer väl inte att lyckas. Han håller emot här med Folkavagnen och vinner med en bil. Vi står här med.